Hej och välkomna till från RSRC. Jag har varit lite dåligt med filmer på sista tiden, men varit lite upptagen med annat. Det här är ytterligare en produkt från Spektrum. Deras enklaste smartladdare. Jag köpte den här för ganska länge sedan faktiskt ifrån Autopartner. Och sen har jag haft massa annat att göra och glömt bort och lite så. Men jag tänkte jag skulle öppna den så får ni se. Jag beställde samtidigt ett 2S-batteri. Tidigare så har jag kört smartbatteriet 3S i både min Lucy LMT och i Armas Vortex. Det här, oj, jägaren var liten den var. Ja, kabeln, alltså transformatorn är större än laddaren i stort sett. Den där var ju riktigt liten. Då ska vi se. Det där är ju inte rätt kabel. Aha, jo där. Så. Där var jag alltså en vanlig sån. Där. Och in där. Jag ska hämta den andra laddaren bara så ni får se. Så. Den är ju lite mer, den är ganska smidig ändå måste jag säga. Men lite mer traditionell storlek på. Och 3S-batteriet, ganska väl använt, funkat superbra. Men det var ju den här vi skulle kika på. Vad menar jag att plasten skulle följa med av där? Så. Jag tänkte faktiskt när jag beställde den här att den kan vara bra att ha sen inomhussäsongen en liten laddare, men då trodde jag inte att den skulle vara så liten. Fantastiskt liten. Sådär. Vi kan väl köra 3S-batteriet bara för att se vad som händer. Den passar ju såklart inte där. Men då köpte jag en extra kabel. Det här är ju alltså IC-kontakter. IC3 heter den. IC5 heter den. I de flesta bilarna så sitter det IC5 kontakter. Men alla laddare har ju IC3 där då. Så då får man ju ha en sån kabel. Och det är viktigt för att kunna nyttja smartfunktionerna att man har verkligen den. Det är en extra kabel där då. Så i med den. Och det här är ju första generationens batteri, så det är ingen integrerad balanskontakt som det är de nyare. Så då får man köra balanskontakten så. Allt är lipopåse såklart, men nu visar jag bara så att lipopåse ska man ha när man laddar. Nu satte den där rackaren igång direkt. Och laddar då lipo och 5 ampere. Och 5 ampere är det max på den här lilla laddaren. Behöver inte göra någonting. En stor nackdel tycker jag i alla fall personligen med den här lilla. Man kan ju inte begära allting från den här heller. Men det är väl att det finns inget storage-läge. Lipo i korthet går ju ut på att när det förvaras så ska det förvaras i storage-läge. Sen ska det laddas fullt. Och sen när man har kört i bilen så går bilen in automatiskt och tar bort low voltage cutoff och så det inte går ner för mycket.
Och sen efter man har kört så ska man ladda upp det till storage och sen låta det vara. Men den här laddaren klarar alltså inte att ladda till storage, utan den kan bara ladda fullt. Då skulle man ju potentiellt kunna göra så att man bryter den här kanske halvväg, så blir det ungefär storage. Men det fina med de här smartbatterierna är ju att de själva laddar ur sig. Så du behöver egentligen inte ladda dem. Om du har laddat dem fullt, inte kör samma dag, så kommer de dra ner sig själva till storage. Men jag är ju så att jag vill ju gärna veta vad jag gör med mina batterier, och jag gör det hellre själv. Så jag brukar ju ändå ladda ner allting till storage. Om jag har laddat upp det här så skulle jag ladda ner det till storage själv. Det klarar alltså inte den här lilla laddaren, utan då får man ta en av Spectrums andra laddare eller någon annan laddare. Men eftersom det är inbyggt i den så funkar det ju ändå. Och det där är ju alltså 2S istället. Alla de här är hardcase, eller alla, båda två är hardcase. Det vill säga en plast ytterskal. Den där är IC5. Den här har jag tänkt att testa i Vortexen. Det kommer komma mer filmer om den. Jag vet att folk har undrat, men det kommer. Det är att jag har haft lite annat att göra, som sagt. Men den där var väldigt liten och smidig. Det blir ju nästan lite konstigt att den där är större än själva laddaren, men ja. Det här är ju ganska litet ändå att ha med sig, om man jämför den där som är lite större då. Då är ju det här inbyggt i den laddaren, kan man säga. Man ska se bara vad som händer. Jaha, då kan man manuellt gå in där, ja. Och ändra. Ja. Vi drar ur den där. Så. Här är ju då ingången. Balans. Där står det lite hur man ska göra. Det där tror jag är någon form av... Kan det vara? Jag vet inte riktigt. För att uppdatera den kanske, eller koppla in något annat. Update port står det där. Ja, men den där var ju väldigt liten och smidig tillsammans med den då. Bra. Och som sagt, kom ihåg den där kabeln. Gäller ju likadant till den. Om inte jag missminner mig så var det med en sån kabel till den laddaren. Men generellt så tycker jag, måste jag säga, att jag upplever de här batterierna som väldigt bra, och jag har kört ganska mycket, som sagt, och de funkar kanon. Smidigt system. Jag personligen vill ju gärna veta vad jag gör, precis som jag sa tidigare, men samtidigt så ibland så kan man bara koppla in det och slippa tänka. Och är man nybörjare så är det ju jättebra. Jag tycker absolut att man måste och man ska lära sig grunderna med LiPo ändå. Men det här underlättar ju jättemycket. Med inställningar och sådana saker, att det sker automatiskt helt enkelt. Det var en kort liten unbox på S150 laddaren och S2 batteriet 500 mAh 50C. Ha det gött! Hej! Jag glömde säga det. Det är ganska viktigt faktiskt. Att laddaren klarar ju alltså LiPo ända från 1S till 4S. Det är inte helt vanligt att alla laddare tar även 1S-batterier. Men den här klarar alltså 1, 2, 3 och 4 cells LiPo-batteri. Så det är bra.